Den här kvällen, eftermiddagen, när stormen Gudrun annalkades då den 8-9 januari var det väl 2005. Och successivt här började man ju förstå att det var någonting lite utöver det vanliga. Och strömmen gick och på kvällen så började man se tydligt att det här kommer bli tufft. Man varnade på radion att man inte skulle gå ut och så vidare. Det var som att stå jämt en skjutbana när tallarna gick av. Stormen varade i 10 timmar och hade då fällt 75 miljoner kubikmeter skog, motsvarande mer än 200 miljoner träd. Det innebär att mer än 6 000 träd fälldes varje sekund. Eller ytor motsvarande drygt 10 fotbollsplaner blev stormhygge varje sekund. 6 000 träd som faller sekund efter sekund i 10 timmar. Det har nu gått 15 år sedan södra Sverige drabbades av stormen Gudrun. Vad minns vi från den stormiga natten mellan den 8 och 9 januari 2005? Och hur har det gått för de drabbade människorna och deras skog sedan dess? När man vaknade upp dagen efter några oroliga timmars sömn och stiger ut på trappan så ser det helt annorlunda ut. Och då såg man ju tydligt att det var en oerhörd förödelse. Och att det här skulle komma att påverka livet i många år. Hela horisontlinjen är annorlunda. Och det var en väldigt speciell känsla. Våra konsulenter, Skogsstyrelsens konsulenter, var på eget bevåg ute under lördagen och söndagen och tittade sig omkring. För de insåg att det här var någonting helt annorlunda. Det här har vi aldrig varit med om tidigare. Dagen efter, eller kanske andra dagen efter, när jag gick inom skogsområden, och jag trodde ju inte att det var så illa som det var, utan jag tänkte men det är här längs åkrarna, och sen gick man in och sen såg man längre och längre och längre in, och det var likadant. Då var det väl otäckt att första veckan när vi träffade sågverksrepresentanter och de sa att vi kan inte ta hand om det här, det går inte, vi hinner inte. Då liksom slog det till verkligen, kommer det vara typ värdelöst det här. Det var en otäck känsla. Ja, men jag är ju uppvuxen i sånt här landskap och jag vet vad det betyder. Och det är... Ja, det är förtvivlat. Fast man själv inte är berörd så kan man förstå. Sen är det klart att man blev ledsen när man såg sin älskade skog ligga ner. Där fanns en avverkningsplan, det fanns planer på hur vi skulle hantera skogen de närmsta 10 åren i skogsbruksplanen. Allting var ju borta. Man ser vilken enorm naturkatastrof det är. Och så säger man sen dessutom en person som tycker om skog och tycker skog är vackert och tycker om att vistas i skog, så blir det ytterligare en dimension. Det är förskräckligt. Var 70% av hans skog hade gått här, och det är någonting som... Det är ju generationer, hans far har gått här och pysslat, och om man tycker om skog så är det en kär vän, så säger man. Man går och tar hand om den och man ser när den växer upp och man pysslar och så vidare. För att det ska ge kapital i framtiden och till sina barn och barnbarn och så vidare. Så är det här en naturkatastrof som kungen ser? Ja, självklart. Man blir både ledsen men också väldigt ödmjuk inför den tragedi som enskilda skogsägare nu har ställts inför. Vi står ju nu på ett område där ägarna har förlorat lika mycket virke som man skulle ha avverkat på 20 år. Och det är klart att det för dem och för alla andra som är i en liknande situation fortfarande är obegripbart.
För att få en uppfattning av den mängd virke som det handlade om så kan man säga att om man lastar upp allt virke från stormen på lastbilar med släp och ställer dem efter varandra så skulle det nå nästan ett varv runt jorden. En vecka efter stormens framfart var de flesta allmänna vägar hjälpligt framkomliga. Men upparbetningen av den stormfällda skogen låg framför dem och verkade oöverstiglig. Stora värden skulle gå förlorade. Men upparbetningen av den vindfällda skogen gick långt bättre än befarat. Detta tack vare en fantastisk samverkan mellan enskilda människor, företag, myndigheter och organisationer. Den första stora eftereffekten som kom då, för det kom ju en massa eftereffekter. Omgivningen, de tyckte nog att Gudrunstormen var klar kanske någon gång i mars eller något sånt där redan 2005. Men för oss som håller på med skogsbruk så har ju det här varit ett arbete som har hållit på ända fram till nu egentligen då. Ja, det har gått 15 år, det har gått fort, tiden har gått fort och man har fått perspektiv på det, på stormen. Och då kändes det ju som katastrof, men det var så mycket jobb tror jag som man hann inte tänka då, de första åren. Nej, men om man tänker tillbaka på den tiden, Gudrun och fram till nu, så kan man väl säga att vi klarade ju mycket bättre än vad vi trodde att vi skulle göra egentligen. Jag tror också att det var väldigt avgörande att vi köpte den här skördan och att vi jobbade aktivt själva, rent psykologiskt, för att känna att vi själva kunde påverka och att inte bara sitta och vänta på en entreprenör då, när de ska dyka upp. Merparten av det som blåste ner var ju på lite fuktigare mark, det var granmark. Den absoluta merparten av det som har föryngrats har ju föryngrats med gran. Vi har fått ett rätt stort inslag av löv som kommer naturligt på de här markerna. Och det har väl accentuerat behovet av att röja. Och det har vi inte orkat med fullt ut. Och det gör att framtidens skogar kommer att innehålla något större inslag av löv än vad de hade innan. Vi valde nog att använda lite fler träslag i vår skötselmix. Vi planterade en hel del gran efter Gudrun också. Men sen så kände jag att det handlar ju också om det här att hitta glädjen i skogsbruket. För jag har två favoritträslag och då kände jag att nej, men de ska också få vara med nu. Och det ena är lönn och det sprutar upp lönn på de här markerna. Jag brukar säga det om vi har plockat ut 50, de konsulenter som jobbade på 50-talet, om vi hade plockat ut dem i dagens skogar, jag tror inte de skulle känna igen sig. De skulle undra var de har hamnat någonstans. Skogarna har ändrat sig så mycket. Du har ju för det första ett mer ensartat skogsbruk. Och du har mycket mera gran idag än vad du hade på 50-talet. Och alla de här betesbegärliga växterna är hårt nedbetade. Det ser annorlunda ut. De flesta har glömt stormen Gudrun, men för de drabbade är den långt ifrån glömd och har etsat sig fast i minnet och påverkar ännu idag beslut i skogsbruket. Så att det här blir så uppenbart att man måste sköta sin skog. Så att även om man ser det oröjda bestånd så är det alltså i grunden väldigt positiv utveckling. Och här då där vi står nu, den här som är röjt förra året här, 14 år. 15:e säsongen nu efter Gudrun. Nu har vi slutit cirkeln här. Nu kan det bara börja växa. Så lång tid tog det. Här är faktiskt röjt två gånger också.
Som väl är då, eftersom det lyckades då med upparbetningen och lagring och beståndsanläggning och vi kommer nog att lyckas också med röjningen, så har vi slutit cirkeln då efter ungefär 15 år. Men hade vi inte gjort de här grejerna, då hade ju det här funnits kvar i värdelig tid. Så att en lyckad insats efter en sån här stor händelse kräver då fokus under 15 år. Det är ju en lärdom. Jag tror det är ganska få som förstår att vi fortfarande jobbar med Gudrun-effekter i skogsbruket. Också bra saker som hände med Gudrun. Bland annat fick vi den här utsikten. Det är ju nästan 90 grader här, så är det Gudrunhyggen. Och det var inte Gudrun som gjorde att vi fick en liten blänk av sjön Änghultsjön där nere, utan det var stormen Per. Vi fick ju faktiskt våra elledningar nedgrävda. Vi har inte haft några strömavbrott sen faktiskt. Allt grävdes ner. Sammanhållningen i byn blev ju också bra, tycker jag. Man pratade mer med varandra, vi hjälptes åt. Så sammanhållningen har blivit bättre i byn. I samband med Gudrun då. Så vi har nog inte precis varit så sociala. Så tänker jag att nej. Men i andra byar har det ju naturligtvis, eller så har det ju säkert påverkat. Men jag kan inte känna att på egen del precis. Mer än att man får på sig en tankeställare att saker händer plötsligt. Och man tänker på nu när man bränder och så också, att ja, jämfört med det så kanske Gudrun då. Det var ju liksom lite över då när man vaknade upp på morgonen. Ifrån alla aktörer så fanns det efter Gudrun en vilja att få det här att fungera. Alla förstod allvaret i det. Idag kan man säga att diskussionen är ju inte alls lika enig, utan idag är det mycket, mycket mer dragkamp om hur man ska göra och världen och så. Så det kanske behövs någon sån här, det är hemskt att säga det, men det kanske behövs någon sån här grej för att liksom väcka oss och förstå vad vi faktiskt ska göra och vad som är bra för samhället. Nej, jag vet inte, jag har svårt att se något bra med det faktiskt. Jag måste fundera på den lite. Det talas ju om det här med det gemensamma arbetet då, alltså bygdemässigt eller byamässigt. Då var det ju en viss, det var väl positivt också med det, att man hjälptes åt med elverk och så kryss. Och men det liksom bara sjönk ner och sen efter ett år så var det borta. Det är ju ingenting som människor idag tycker det, att ja, vi har en sån sammanhållning i byn eller någonting sånt. Utan det var när det var krisläge, okej, då var det, men sen är det borta. Så det är inget bestående. Jag har faktiskt väldigt svårt att se liksom något positivt med den stormen. Helt ärligt, för det är så mycket pengar, så mycket förlorare. Och det som var positivt var ju möjligtvis att vi var ett bra team som jobbade ihop. Liksom, att det var en bra stämning under tiden och så, att vi klarade upp det väldigt bra. Den positiva effekten var väl egentligen alla de kontakter som skapades. Inte bara inom skogsbruket utan med näringen i övrigt och med kommunerna, krisledningsgrupper, med länsstyrelsen. Det var ju delvis nya världar som öppnade upp sig. Räddningstjänsten har jag nämnt att vi samarbetade med. Det är ju sånt där
ökad kontaktyta som jag tror vi mår bra av.